står jag på Activitus i Stockholm här och ska bli lite testad. Får se hur det går. Jag har David här som testledare. Och du kan väl berätta lite kort om Activitus, vad ni håller på med. Ja, men vi är en testklinik som grundades i Göteborg och nu med sedan 2,5 år finns i Stockholm. Vi hjälper folk, allt från motionär till elit med tester och träningsoptimering. För att få reda på vilka styrkor och vilka brister man har i sin träning. Och det är det vi gör framförallt. Sen har vi en himla massa tekniklektioner, rörelseanalyser och ja, vi jobbar egentligen heltäckande med liksom testverksamhet och träning i uthållighetsidrotter. Det är det vi sysslar med. Så cykel, triathlon, skidor och löpning är vi just störst på. Sen så finns det andra idrotter som är också. Precis. Och vad ska du utsätta mig för idag? Idag ska vi göra ett cykelpaket på dig också. Då blir det först ett tröskeltest. Ja. Och så sen kör vi ett VO2 max, alltså maximal syreupptagning. Och så kör vi ett Wingate på cykeln här som ni kommer få se senare. Som är ett anaerobtest. Så de tre, så att du kommer nog känna att du lever här innan vi är klar. Det tror jag. Det ska bli spännande. Yes. Men då tycker vi kör igång. Ja, ja. Kom igen nu. Ja. Tryck. Kom igen nu. Häng i nu. Kom igen. Push. Kom igen. Tryck. Kom igen. Du har gjort 10. Kom igen. Häng i. Häng i, Jocke. Halvvägs. Häng i. Tryck. Kom igen, Jocke. 10 kvar. Häng i. Push, kom igen. Häng i nu, 5, 3, 2, 1. Bra. Vi har jobbat. Mycket bra. Riktigt fint. Bra siffror.